En av världens rikaste och mest kända affärsmän, Ingvar Kamprad, fyller snart 90 år. Den mytomspunne IKEA-grundaren gör mycket sällan intervjuer, men inför sin födelsedag så har han valt att göra ett undantag. Här berättar han om vad han är mest stolt över att ha åstadkommit. Stolt ur en enda speciell synvinkel, och det är att jag har lyckats finna så fantastiska människor att samarbeta med. Idag är vi 150 000 människor, och jag vill påstå att det är få som inte känner vad IKEA-kulturen är, att jobba tillsammans. Vi har inga hög och låg, utan att vi står på samma nivå. Och mer om Kamprad blir i en dokumentär som sänds på onsdag klockan 21.00 här i TV4.